Är det från Skåne? Skåne, Skåne. Därför det är jag. Skåne. Sen har vi Göteborg, då pratar man ju lite så här. Det är ju lite goa ljud. Sen har vi ju Kalmar. De pratar medans de tänker, som Robert Gustafsson sa. Sen har vi på norra, och ölen då vet vi, de pratar med det. Oh, where the f... Wait. Örebro. De klagar hela tiden. Ja, det är fint väder. Ja, nu ja. Örebro. Ja, det är klart, den för då. Ja, de är från Norrland. Du vet. Jag går ut på fjället då. Jag har en hörring mitt och då pratar man hörring mitt och då pratar hörring mitt och då pratar. Så här. På Norrland.